Hej och välkomna till mitt lilla julbord. Jag tänkte tala om alla goda drycker som hör julen till. Låt oss börja med en välkomstdrink. Istället för glögg som bara kletar vid och fastnar överallt har vi här tagit fram en genomskinlig, klar god dryck, nämligen varmbäsk. En blandning av socker, sprit, lite vatten och en knippe malen värmes upp. Och se, där har vi den klar. Låt oss smaka. Härligt, härligt. Mycket bättre än glögg. Och så slipper man att köpa russin och mandlar också. Nu när vi blivit lite uppvärmda är det väl dags att sätta sig till bords, va? Ja. Här sätter jag mig här bland tallrikar och glas. Förrätten vid ett julbord består av sill. Olika kulörer i olika längder. Dessa sköljer vi ner med snaps. Här har vi en mängd olika bra brännvinsorter som är lika goda allihopa. Skåne, Boss, Renat, Taffel, Svartvinbär och Akvavit. Bäst i julen passar dock Genèver, för det rimmar så bra på bäver. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och hemma bränner pappa stänger. Jävlar vad den satt fint. Ja, då går vi väl rast vidare till varmrätten då, va? Till de dricker man ju exempelvis de röda och gröna vinerna. De passar lika bra till både fisk och kött. Och till gröten, då tar vi ett glas av det gula asiatiska vinet Mongol. De som inte tycker om vin har vi något annat som är mycket speciellt. Våran hembryggda julen, mumma! Och den är så mustig så man vet inte var man ska sätta munnen. Mumsmus, mumma, du är bra, mumma! Vi har genast kommit fram till efterrätten. Kaffet och tårtan smakar mycket bättre med någonting annan liten fin till. Exempelvis den här gamla purren. Guling, kom nu lille fuling. Purr. Nej, fy fan, så smakar inte sånt, nej. Nej, det var inte bra, det var alldeles för sött. Vi får ta något annat istället. Konjak, Armagnac, du är det bästa på middagen. Jävlar vad det river gott. Så var då middagen över och det hade blivit dags för den stora julgroggen. Hurra! Vi tar fram ett stort glas och så blandar vi alla spritsorter vi har hemma. Och det kan vara gin och det kan vara whisky och det kan vara gin och det kan vara whisky. Och vad har vi mer? Vi har Campari och vodka. Och det ska vara allting på en gång för det är jul! Och man dricker allting på julen. Och så garnerar vi med en grankottel så. Och så tänder vi en sån här liten, vad fan det är, tomteblossen. Brinn då för satan, brinn. Jag hänger bara på kanten och leker att det är jul. Och så... Boss. Det var ett giftig jäkel. Fy fan vad härligt det är. Med julbord. Ja, det var väl allt man kan erbjuda på ett julbord, kan jag tänka. Till sist ska vi bara träna inför nyårsnatten och ta oss ett litet glas champagne. Så vi vet
hur det smakar också. Och så säger vi bara skål och tack!